Så, hej allihopa. Nu blev det i alla fall rätt vinkel på bilden. Och inget ljud upptäckte jag. Jag vet inte om ni hörde mig. Ja, jag sände ju det här yogaklassen live från yogakloster utomhus idag. Så himla skönt att få landa i det gröna gräset bland fågelkvitter. En stor rovfågel som flyger en bit bort. Vita moln, knoppar på träden. Ja, det är en väldigt vacker natur och bara få connecta med naturen, få känna gräset. Med bara händer, med bara fötter. Att få använda sina sinnen. Det doftar natur. Ljuden omkring och att få vila ögonen på livet. Det gör mig väldigt tacksam. Ibland när jag är ute och går så kan jag känna en stor tacksamhet till livet. Och det är ju liv precis överallt, i min kropp, i grässtråna, i blommorna, i barren på träden, i knopparna. Överallt så är det liv. Så jag har lagt ut min yogamadrass i gräset och jag tänkte att du skulle få börja med att bara ligga ner eller sitta upp om du vill, så som vi brukar börja. Så jag flyttar mig lite bak här. Så oavsett om du ligger ner eller sitter upp, känn kontakten med underlaget. Den naturliga tyngdkraften, känslan av den. Känn kroppen, huden. Bara landa i det som är en liten stund. Ta kontakt med dina handflator. Upplev hur det känns i handflatorna. Hur det känns i ljumskarna. I knäna. I armarna.
sitt. Lyssna till ljuden. Kontakten med din stabilitet. Och du kan ta kontakt med ditt navelområde, några centimeter under naveln och in i kroppen. Ta kontakt med det området. Behåll en del av din uppmärksamhet i det området. Samtidigt som du även har kontakt med det som är omkring dig och din kropp, förnimmelserna i din kropp. Tankarna gör sig påminda. Ibland så upplever vi att tankarna är lite lugnare med lite större mellanrum emellan sig. Ibland är det väldigt intensivt, nästan som att tankarna helt tar överhand över hela systemet. Så att det inte går att, eller upplevelsen är att det inte ens går att landa ner i kroppen. Men oavsett hur du känner just nu, så bara sitt med det. Du behöver inte försöka att göra på något speciellt sätt. Du behöver inte förändra. Bara tillåt. Din medkänsla till dig själv att få sitta med det som är just nu. I betraktelse, i värme. Och även om du inte upplever en känsla av värme eller empati, bara genom att du sitter med det som är, så tar vi kontakt med den känslan i oss och expanderar den genom att vi tillåter oss att bara vara utan att behöva förändra. Andetaget får röra sig fritt. Kontakten med den här punkten som är under naveln en bit in i kroppen. Ljuden omkring dig.
andas med din kropp. Att sitta med din kropp. Eller ligga ner om du gör det. Att vara med din kropp. Du behöver inte göra någonting för att det ska ske i kroppen. Jag tror att många utav oss känner emellanåt eller ofta en känsla av att vi ska till någonting annat. Att vi inte är nöjda eller tillfredsställda i det som är i livet. Att vi vill förändra, komma bort, justera någonting. Och inom inom den buddhistiska traditionen så praktiserar man ju vetskapen om att nuet är den enda stunden vi kan vara i. Och att vi är redan hemma. Vi är redan där. Vi är redan här. Andas in, jag är hemma. Andas ut, jag har anlänt. Andas in, jag är hemma. Andas ut. Jag har anlänt. Ibland kan de orden skapa en frustration i oss. Framförallt om vi känner oss just missnöjda med där vi befinner oss i stunden. Vi kanske har en situation som är svår att hantera. Men låt den känslan få vara med i stunden. Låt allting få vara med så som det är. Kan du ta hand om din känsla? Kan den få utrymme? Har du möjlighet att sitta med din känsla en stund? Att sitta med känslan som en god vän. Och låta den få vara där. Låta den få vara i ditt meditativa medvetande. I det som man ibland kallar det högre jaget. I varandet. I den naturliga delen av dig.
Jag brukar se det som mitt kloka jag. Där mitt sårade barn kan få landa. Där allting får tas om hand. Utav den kloka delen av mig. Andas in, jag är hemma. Andas ut, jag har anlänt. Och så ta ett lite djupare andetag in. Andas ut. Och börja mjukt röra lite grann på fingrar och på tårna. Vicka lite på huvudet. Ta några djupa, stora andetag. Om du ligger ner så kan du dra dina knän emot dig och vagga lite från sida till sida. Om du sitter upp så kanske du vill sträcka ut sida till sida. Så om du ligger ner så kan du komma upp i sittande. Om du sitter upp så bara var kvar. Om du sitter på en kudde så kan du komma ner från kudden. Och så börjar vi rotera överkroppen i cirklar. Andas in när du kommer fram. Andas ut när du går bak. Om det känns som ett naturligt andetag att göra till rörelsen. Du kan blunda om du vill, eller hålla ögonen mjukt öppna. Och gör rörelsen åt andra hållet. Behöver du gäspa, passa på att gäspa. Så gör cirkeln mindre och mindre tills du hamnar någonstans centrerad. Låt bakhuvudet visa vägen upp mot himlen. Kontakten med underlaget genom sätet.
oss på alla fyra. Händerna i axelbredd och knäna i höftbredd. Och så gör vi övningen katt och ko, svanka och kuta ryggen och låt svanskotan visa vägen. Med en inandning, svanskotan höjs uppåt och hela ryggen kommer och dras med i rörelsen, bröstkorgen vänds framåt, ansiktet lite lätt uppåt. Och du andas ut någonstans på mitten och sen börjar inandningen igen, du drar in svanskotan, ryggen börjar kuta och till slut så dras hakan in mot bröstkorgen. Någonstans på mitten så börjar du andas ut. Så varje rörelse börjar med en inandning, slutar med en utandning. Både upp och ner. Och fortsätt så. Och så kommer du stilla i mitten, andas in, andas ut. Och så andas du in och sträcker höger arm rakt fram och vänster ben rakt bak, andas ut tillbaks. Andas in, sträck vänster arm rakt fram och höger ben rakt ut, andas ut tillbaks och fortsätt den rörelsen. Stilla på alla fyra och vicka höfterna från sida till sida en liten stund. Kom stilla
Sätt dig på hälarna. Och så sätter du, eller så kan du ställa dig på hälarna och så sätter du den vänstra foten framför dig. Och sätter händerna på varsin sida om benet. Och så sträcker du bak så att baksidan utav benet sträcks. Och sen skjuter du fram så att du sträcker ut i höften på det benet som är sträckt bakåt. Så du går bak, sträcker baksidan och fram. Sträcker framsidan av det bakre benet. Och så fortsätter du den rörelsen. Du kan andas in när du går bak. Andas ut när du går fram. Och så byter vi ben. Sätter upp det högra benet. Fram händerna på varsin sida om benet. Sträck bak så att du sträcker baksidan utav det högra benet. Sträck fram så att du sträcker framsidan utav det vänstra benet. Fortsätt den lite gungande rörelsen fram och tillbaks. Andas in när du går bak. Andas ut när du går fram. Också lyfta ansiktet lite lätt när du kommer fram så att ansiktet liksom kanske inte lyfts upp men en tendens till att lyftas upp. Och så kommer du på knäna igen på alla fyra och bara kan röra, du kan röra höfterna lite från sida till sida. Och så sätter vi oss i på våra hälar. Så tar vi våran vänstra arm, sträcker ut den åt höger, bredda lite grann mellan knäna och lägger oss ner och strävar med armen ut åt höger. Så man lägger, när man lägger ner huvudet, jag vet inte hur bra det syns, men då lägger man i vänster öra mot underlaget. Man kan komma fram lite grann över armen. Så att du helt enkelt sträcker ut i axeln. Den högra handen kan du bara hålla någonstans som för att kompensera vikten utav kroppen. Och tänk på att du har rullat fram över kroppen, över armen lite grann. Så att axeln är liksom inte vid halsen utan mer vid bröstkorgen. Eller hur man ska säga. Rullar över armen. Vila huvudet ner. Rumpan kan peka lite uppåt, det gör ingenting. Och så kom mjukt tillbaka. Så gör vi samma sak på andra sidan. Vi tar vår högra arm, sträcker ut den åt vänster, kommer ner och lägger ut armen åt vänster, lägger det högra örat emot. Och så rullar vi över armen lite grann.
så att du sätter den i marken. Sätt dig så när du tar det. Och så ska vi komma ner i barnets position. Vi har brett isär mellan knäna. Vi ska komma ner med pannan mot underlaget. Men vi ska hålla handflatorna ihop ovanför huvudet så att vi liksom sträcker ut på baksidan av överarmen. Så lägg dig ner i barnets position med pannan mot underlaget. Och så låter du handflatorna mötas ovanför huvudet. Andas ut. Ta dig mjukt upp från barnets position. Så vi ska liksom som ställa oss lite grann på huk. Jag ska se om jag gör den här rörelsen rätt. Förra gången jag visade så kände jag nej, det är inte riktigt så den ska vara. Men man ställer sig liksom på sina fingrar med tårna. Armarna är på insidan utav benen. Sitter på huk så gott det går. Och så andas in och sträck upp benen ner med huvudet. Andas ut och kom tillbaks i som en groda. Andas in upp. Andas ut ner. En gång till. Andas ut ner. Och kliva av händerna. Det var nog ytterligare en variant. Det var nog inte riktigt så som den ska vara heller. Jag måste kolla upp den där övningen. Den är väldigt fin för ryggen när man gör den på det sättet som är tänkt. Men den är fin för cirkulationen på det här sättet och för benen. Så att det är bra ändå. Sitt i klippställningen, lägg den vänstra handen i din högra hand. Låt tumspetsarna mötas mjukt. Och sitt, ta några andetag, lite djupare och långsamma andetag.
Andas in. Och ut. Och så kan du sätta dig med benen lite bredare isär. Håll händerna där det känns bekvämt, på låren eller kanske på vaderna. Om du vill kan du också hålla på tårna, och då trycker du tummarna mot stortånaglarna och pek och långfinger bakom stortån. Och så andas in upp i mitten. Andas ut ner till vänster. Andas in upp i mitten. Andas ut fram mellan benen. Andas in upp i mitten, vrid kroppen, andas ut över höger ben. Fortsätt den här rörelsen. In upp i mitten, ut ner över vänster. In upp i mitten, ut mellan benen. Och så höger. I din egen takt. Känn ett flöde i rörelsen och i andetag. Och känn här att andetaget verkligen får ta plats. Så att det inte blir en snabb rörelse med ett ytligt andetag. Lungorna får vara med. Av i benen, förbenen mjukt ihop ett i taget. Sätt händerna bakom dig, sträck upp, låt bröstkorgen komma upp mot himlen, upp mot taket, huvudet mjukt bakåt utan att tappa för mycket i nacken. Andas ut och liksom sjunk ihop lite. Andas in, sträck upp. Andas ut. En gång till. En gång till. Kom sittande igen. Låt din vänstra hand vila i din högra. Låt tumspetsarna mötas. Andas. Ta kontakt med tyngdkraften, med stabiliteten under dig.
den här sträckningen genom ryggraden upp mot himlen. Andas in, vrid till vänster. Andas ut, vrid till höger. In vänster. Och ut höger. Känn rörelsen. Var med i rörelsen. Du kan, precis som när du känner andetaget, också vara med i hela rörelsen. Känna in varje centimeter. Hinner vi också upptäcka, uppleva mer. Vi hinner med. Fler nyanser, fler förnimmelser. Nervsystemet som förstår att allting inte behöver vara snabbt. Kom i mitten med huvudet, andas in. Och ut. Känn inandningen. Känn utandningen. En gång till, upplev inandningen. Och utandningen. Rulla axlarna bak. Våra axlar älskar att rullas. De vill rullas mer på, tror jag. Alla axlar. Ibland så, för många av oss i alla fall, inklusive mig själv, så är mina axlar lite för stilla under dagarna. De vill ha rörelse, cirkulation. Och så stanna upp.
Och så öppnar vi munnen i ett stort gapande. Och liksom grimasera. Gäspa, grimasera över hela ansiktet. Stor mun, stort gap. Härligt. Vi tar och masserar våra öron. Trycker rätt så hårt på öronen. Ta våra knytnävar, mjuka nävar och masserar bak på ryggen, över njurarna, över skinkorna. Bara liksom hamrar med händerna. Ut på höfterna kanske. Gäspa om du behöver. Härligt. Och så kan du fortsätta med en mjuk näve och så slår du på sidan av armen upp till axeln, tillbaks ner på sidan, upp igen. Över axeln, tillbaks ner på andra sidan. Så gör du så några gånger. Och så tar du andra armen. Så kan du börja att massera dina händer. Liksom trycka på handflatorna. Massera händerna. Du kan göra såna här solfjädrar. Och så massera dina fingrar, ett finger i taget på utsidan av fingrarna. När du kommer till utsidan av nageln så håller du, trycker och så släpp. Så gör du så med varje finger. Massera på utsidan, när du kommer till nagens utsida, tryck, släpp. Så vi gör så med varje finger, även tummarna. Det är så många punkter på fingrarna, energikanaler som går ut i fingrarna som påverkar hela våran kropp. Det är väldigt hälsosamt att göra så här. Jag har en akupressurring som är en liten metallring som man kan dra upp och ner på fingrarna. Den brukar jag ha i fickan på jobbet och så drar jag den upp och ner emellanåt. Jag tror att det är riktigt bra. Lägg händerna på din mage, höger hand under vänster. Bara massera magen i en cirkel. Cirkelrörelse.
och så kom stilla. Och så gör du en sån här näbb utav fingrarna. Och så börjar du att liksom banka på vid axeln, mellan axeln och liksom lite under nyckelbenet. Ja, du känner, det är liksom ett mjukt område, du kan röra dig lite runt där. Så gör du på andra sidan. Det här stimulerar både hjärtmeridianen och lungmeridianen. Och på andra sidan, första sidan igen. Det är så många nyfikna fåglar här, som sädesärle framförallt. Och så någon annan fågel också som jag inte vet vad det är. Som kommer flygande här och ser ut som de sitter och tittar. Funderar på vad vi gör. Det är jättefint. Härligt, stanna upp. Så vi ska vila lite grann, så lägg dig ner på rygg. Lägg gärna en filt omkring dig. Armarna längs med sidorna, handflatorna uppåt. Behöver du ha stöd under knäna så har du det. Och så ska vi bara vila en liten stund. Låta kroppen sjunka ner. Bara släppa taget. Du kan uppleva hur dina fötter blir varma. Hur värmen rör sig upp längs underbenen, ut i knäna. Upp till låren. Hela benen är varma. Och så fortsätter värmen ut i höfter, in i underlivet, ut i skinkorna. Magen blir varm. Bröstkorgen blir varm. Armhålorna blir varma. Och sidorna av kroppen blir varm. Ryggslutet, svanskotan blir varm. Och värmen fortsätter mjukt upp längs ryggraden, upp till ländryggen, upp till skulderbladen, upp till axlarna. Upplever värmen rinner ner genom dina armar och ut i alla fingrarna. Halsen och nacken blir varma. Bakhuvud och hjässa. Och känn hur värmen rinner ner över pannan. Ögonlocken. Kinderna, läpparna. Hur du bara får mjukna och släppa taget. Vila. Och vila en liten stund. Inuti dig själv.
handlederna. Vicka på huvudet från sida till sida. Och gör kattsträckningen åt båda hållen. Dra knäna emot dig, vagga från sida till sida. Och så är du välkommen upp i sittande. Och gör det bekvämt för dig för en stund av meditation. Så du har satt dig bekvämt och du låter händerna vila där de kan landa på ett naturligt sätt. Och du sluter dina ögon, låter ögonlocken vara mjuka. Toppen av bakhuvudet strävar upp mot himlen och det finns en tyngd och stabilitet neråt mot jorden. De här två energiriktningarna möts i kroppen. De möter varandra. Andetaget som rör sig. Ljuden omkring dig. Känslan av din hud, huden på underarmarna, huden i nacken. På hjässan. Känn dina handflator, fotsulorna, kroppen som andas.
låter andetaget röra sig fritt. Du vet när du andas in och när du andas ut. Inandningen och utandningen som berör kroppen inifrån. Mellanrum mellan dina läppar. Käkbenet som bara får vara. Släppa taget. Pannan som får mjukna. Andetaget som rör sig. Ta kontakt med en känsla i kroppen. Kanske är det någonting under dagen som har hänt, som har skapat den här känslan. Kanske en konversation med någon. Någonting som känns avslut. Eller inte avslutat, eller som liksom ligger kvar på något sätt. Men, en känsla som du annars kanske försöker att undvika eller inte låtsas om, som du vill ska helst försvinna. Det behöver inte vara något traumatiskt så, utan någonting som har triggat dig. Eller kanske en oroskänsla för någonting som ska komma. Någon som har sagt något som har startat en reaktion i din kropp. Någonting som har hänt. Ta kontakt med den där känslan som du upplever i kroppen. Och låt den kännas. Om du vill så kan du till och med uttrycka dig genom din kroppsställning, genom ansiktet. Du ger uttryck för känslan i din fysiska kropp. Kanske drar upp axlarna eller grimaserar eller kurar ihop dig på något sätt.
Tillåt den här känslan att finnas. Du kan uppleva var i kroppen som känslan finns extra mycket. Kanske ett område som känns lite extra i halsen, i magen, i bröstkorgen, i huvudet. Och tillåt känslan att kännas där. Just nu så möter vi en känsla som vi annars helst vill ska försvinna. Men vi går åt andra hållet. Vi går känslan till mötes. De här känslorna som vi känner igen, som vi är så bekanta med, som vi har upplevt genom hela vårt liv. Som du känner igen. Bara möt den här känslan i dig. Upplev den fysiska reaktionen i kroppen. Möta dig. Vad behöver du? Vad vill du att jag ska lyssna till? Vad är ditt behov i mig? I din stillhet, i din stora klokskap. Bara ta in . Försök inte skapa ett svar intellektuellt. Det behöver inte vara ett ord, det kan vara en känsla i kroppen, en bild som kommer upp. Oavsett så bara lyssna till det här behovet. Det kan vara att vilja bli sedd och lyssnad på. Jag vill också ta plats. Jag vill också få finnas. Jag är också värdefull och en viktig del utav dig. Jag vill också bli hörd. Jag vill bli bekräftad och älskad, jag med. Låt mig få vara en del av dig. När vi kan möta våra känslor på det här sättet så skapar vi också en läkning i kroppen. Och vi slutar att springa ifrån våra känslor. Behöver inte längre jaga
behöver inte längre gömma oss eller springa snabbare. Vi kan se oss om, vi kan stanna upp. Vi kan sträcka ut våra händer och vi kan hålla. Vi kan vagga oss själva i våran mjukhet och våran omsorg. Vi vågar möta det som är jobbigt och det som är svårt. Och vi tar hand om det som är en naturlig del utav oss. Vi kommer inte ifrån våra känslor, de är en del utav det som är vi. Men vi kan möta dem med respekt och omsorg. Vi kan innesluta dem i våran klokskap. Du kan passa på att byta ben så att det andra benet kommer främst om du sitter på golvet. Fortsätt att blunda. Och så för din inre blick så se människor omkring dig som bär på samma känsla. Det kan vara människor som du känner väl. Det kan vara bekanta och det kan vara människor som du inte känner. Men bara se människor omkring dig i vårt samhälle, i andra länder, som också bär på den här känslan som du hittade och mötte i dig själv. Bara se de här människorna och se hur känslan gestaltas i deras kroppar. Och med din värme och din hjärtlighet så omfamna de här människorna med mjukhet, med en känsla av tillförsikt. Se de här människorna när de upplever den här värmen som omsluter dem. Det är liksom som att du sträcker ut dina armar och omfamnar andra människor. Tillåter din värme och din medmänsklighet att sprida sig. Förståelsen för varandra, att vi alla bär på samma saker, att vi brottas med samma känslor. Att ingens liv är utan svårigheter och sorg. Och när vi kan se det här i andra, då kan vi också möta andras blickar och bara få en känsla av samhörighet istället för isolering. Att vi finns för varandra. Att vi kan hjälpa varandra. Vi är inte ensamma. Ingen är en isolerad ö, även om det ibland känns som det. Vi har så mycket samhörighet med andra människor, oavsett om vi känner dem eller inte. Vi har så mycket likheter. Vi alla är liksom connectade via mänskligheten.
genom att vi kan möta oss själva med värme och respekt, så kan vi också möta andra. Och ibland så kan en blick vara så värdefull, ett leende så värdefullt. Jag ser dig. Jag förstår dig. Det är okej. Vi gör alla vårt bästa. Och vi tar ett djupt andetag in. Och vi andas ut. En gång till, andas in. Och vi andas ut. Kära vänner, tack för att du var med mig ikväll. Eller om du är med en annan dag. Det är jättefint. Nästa onsdag så sänder jag sista liveklassen. Och så efter det så får vi se hur vi fortsätter. Ja. Tack så mycket. Hoppas du får en fin kväll. Du kan sova gott i